Sexton, OVF Sexton. Vad skulle vilket tal ska stå i den tomma rutan? Som ni ser här nu då, om A är lika med, jag skulle skriva där, är lika med 17. Det betyder den som ska stå här är 17 minus 5. Därför A är lika med 17. Då har jag, vad blir det? 12, sorry. 12 skulle stå i rutan. Här är 2x är lika med 12. Det betyder x är lika med 6. Här är det i dividerat med 2 är lika med där igen. Det är inte 11, det är lika med, tänker du, är lika med en fjärdedel. Om jag löser den så multiplicerar jag båda led med 2 där. Så min i är lika med 2 fjärdedelar eller en halv. Okej? Så vi skulle lösa den. Nu då har vi x dividerat med i är lika med x är. Här har vi löst 6. I är en halv eller 0,5. Så om vi skriver x dividerat med i är lika med 6 dividerat med 0,5. Förlängde vi med 2 eller 10, det får ni bestämma. Då har vi 60 dividerat med 5. Då får vi 12. Så den som skulle stå här är 12. Det går också att förlänga det med 2. Så x dividerat med y är lika med 6 dividerat med 0,5. Förläng det med 2. Varför det? Så det blir 1 här. Så, där är jag 12. Det är upp till er hur ni gör. Då blir det enklare. Men det är 12 i alla fall som skulle stå där. Stå.